4 plus. Till vänster 3 plus som öppnar. Höger 4 minus till krön 80. Höger 5 40. Vänster 5 minus. Höger 4 till krön. Vänster 5 120. Höger 6 över krön 100. Höger 5 till vänster 4. Över litet krön 200. Höger 5 långt upp och ny för 4. Upp 80. Den är ny för 4. Upp 80. Vänster 3 över krön till höger 5 som ny för 3. 30 till vänster 2 minus. Det är lite snabbare. Ha? Lite snabbare. Ja. Här är alltså vänster. Höger. Höger 3. Ja. Vänster 2. Ja, till vänster 2 plus 50. Ja. 30. Vänster 2 till höger 5. Till ja. Vänster 4 plus 50. Vänster 4 plus till höger 4 låg. 40. Ja, det var rätt. Höger. Höger 5 mellan sten, låg. Vänster
3 minus med stenhinnor. 80 till höger 4 plus. 60 till lyft. 100, grön 120. Till vänster 2 plus. 120. Plus 50.
på när det är snart mål. Höger 4 är 150. Vänster 4 plus 80. Till vänster 4 plus igen. Lång och ny för något. 60. Höger 3 plus 100. Höger 4 60. Litet krön ner 60. Höger 4 lång.